gått och funderat. Det är så här med mig att jag har svårt att tacka nej. Och så säger jag ja. Och det är inte lätt när man ska predika Guds ord. För det första så vill man ju absolut inte att man ska stå och vilseleda folk. Så viktigt är det. Och därför så, när jag tackat ja, så var hon efter, varför gjorde jag det? Jag har inga återbud. Och sen sätter det igång och malar in med Jesus, vad vill du? Vad vill du? Vad vill du ha fram? Och det har runnit genom skallen och genom hjärtat. Det ena ordförrådet efter det andra som kommer till en. Och så känner man liksom inombords. Man upplever inombords. Nej, det är inte detta. Och så fortsätter man att be till Jesus. Det var en predikant. Han sa så här en gång. Att ja, för mig är det så. Sa han. Att jag får ligga och be till Jesus till jag får ett ord. Ett bibelställe. En bibelbild. Och sen får jag be lika länge för att få och ha någonting att säga. För står man här så är man så beroende av Jesus. För annars blir det ingenting. Det är likadant när det gäller att sjunga. Ni säger, de tycker jag sjunger så bra, det tycker jag inte själv. Det ska ni veta. Jag har lyssnat på mig själv och jag är förvånad över att folk sitter kvar i bänkarna. För så illa som det låter. Och käre Gud i himlen, hjälp oss så att vi aldrig blir någonting i Guds rike. Jag har tänkt på detta, mina kära vänner, och det har kommit till mig tre bibelställen. Det är inte det jag ska ta fram sen som själva huvudpunkten i mitt bibelstudium, utan det är detta. Det var en rik man som kom till Jesus. Och så säger han så här: gode mästare, vad ska jag göra för att få evigt liv? Och direkt så sa Jesus: varför kallar du mig god? Ingen är god utom Gud alena. Nästa bibelställe, det är när Petrus kommer till Caesarea Filippi. Och han hade fått budskapet ifrån himlen. Här nere står två män. Gå med dem utan att fråga. Och han gick med livet som insats. Och han frågade inte. Han gjorde precis som Gud sa. Och så kommer han in i hovman eller över den här översten för den italiska skaran. Och då kommer den här översten fram till honom och faller på knän för honom. Och då säger Petrus: res dig upp, jag är också en människa. Det var inte frågan om att komma med något budskap. Här kommer jag. Nej, res dig upp, jag är en vanlig människa. Så har vi Johannes Döparen. Föregångaren till Jesus. Ni kan tänka vilken uppståndelse det var när Zacharias kommer ut ifrån templet och är dövstum. Han kunde inte säga ett ljud. Då förstod folket, han har varit med om något speciellt. Och han fick budskap, för att du inte trodde så kommer du till att inte kunna tala förrän detta har skett, att sonen är född. Och där kommer Johannes Döparen, föregångaren till Jesus. Han skulle bereda vägen. Och så frågar de om, vem är du? Är du profeten? Nej, det är jag inte. Är du Messias? Nej, det är jag inte. Vem är du då? Jag är rösten av en som ropar i öknen. Han kunde sagt något helt annat. Men jag vill vara rösten av en som ropar i öknen och inget annat. Och därför har detta kommit till mig om Guds vilja i våra liv.
Vad är Guds vilja i våra liv? Vad vill Gud? Vad är Guds huvudmål med denna världen? Det är vad Bibeln säger. Gud vill att alla människor ska bli frälsta och komma till kunskap om sanningen. Allt annat är ovidkommande. Tänk på det. Allt annat är ovidkommande. Och här sitter vi nu 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 och så har då 16 stycken. Och i Tyrannoläroshall så var det en 12-13 stycken. Tänk på vad de gjorde på 2 år när de där utifrån evangeliserade hela mindre Asien. Och byggde församlingar både på det ena och det andra stället. Och vilka möjligheter har inte vi idag? Vad vill Gud? Han vill att alla människor ska bli frälsta och komma till kunskap om sanningen. Vi slår upp andra Korinthierbrevet 5, 9-11. Där försöker vi och vår ära i att vara honom till behag, vare sig vi är hemma eller borta. I församlingen och hemma, var vi än finns, var vi än är, så ska vi vara ljus. Och det är inte, du kan aldrig tända din egen lampa, den du har i hjärtat. Det är Jesus som har tänt den. Och det är du som underhåller med den med din vilja. Och då fyller han på. Och då så sägs här i fortsättningen. Ty vi måste alla sådana vi är träda fram inför Kristi domstol. För att var och en ska få igen sina jordelivsgärningar. Allt eftersom han har handlat. Vare sig han har gjort gott eller ont. Och ta med er detta till nästa vers. Då vi alltså veta vad det är att respektera, det står frukta Herren. Och det ordet frukta har jag hört många säga, vi förstår det inte riktigt. Men jag förstår det. Det är inte det att vi är rädda för Gud. Det är inte det att vi springer och gömmer oss för Gud. Nej, vi respekterar honom. Vi respekterar honom för den Herre han är. För vad han har gjort. Då står det så här. Frukta Herren, söker vi att vinna människor för Gud. Men för Gud är det uppenbart hurdana vi är. Och jag hoppas att det också är uppenbart för edra samveten. Vad är det som är vår huvudsakliga uppgift? 24 timmar om dygnen. Det är att söka vinna människor för Guds rike och för Guds himmel. Vi är inte här för att värva medlemmar till olika församlingar. Vi är här för att vinna människor för Jesus. Sen är församlingarna bra att de finns, för det är där vi växer till. Men huvudsakligen är vi här för att vinna människor för Jesus. Och det är varenda en som är frälst. Hur ska jag kunna göra det? Matteus 28 och 18. Hur ska jag kunna göra det? Ja, det kan du inte. Det var en som kom och sa så här, vad ska jag göra för att bli frälst till en predikant? Du kan inget göra, sa han. Det är redan gjort. Har ni förstått vilken fantastisk Jesus vi har? Han har tagit bort alla pekfingrar. Nu pekar jag med pekfingrar. Men han har tagit bort alla pekfingrar mot oss. Och så har han räckt ut en hand. Och så säger han, följ mig. Och då säger han här i det
28 kapitlet i Matteus evangelium, och det är från den 18 versen till och med den 20. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sade, och lyssna, lyssna vad han säger: mig är given all makt i himmel och på jorden. Och så strävar människor efter att ha makt. Det är totalt lönlöst, för det har redan Jesus, så det räcker. Mig är given all makt i himmel och på jorden, och på den makten får vi gå ut. På den grunden får vi gå ut och predika evangelium. Gå för den skull ut och gör en alla folk till lärjungar, döpande dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn, lärande dem att hålla allt vad jag har befallt eder, och se, jag är med eder alla dagar in till tidens ände. Vilka möjligheter vi har. Och ni ska inte tro att det går att utbilda sig till detta. För då biter ni er själv i tungan. Du kan gå in och läsa Apostlagärningarna 2. Jag har tänkt på det idag. Och det står så här, när den heliga ande föll över dem och de talade nya tungomål. Och de upplevde att de fick kraft inombords. Och de upplevde att Jesus var där mitt ibland dem. Det var inte många dagar sedan han hade lyfts upp inför deras ögon. Står det i första kapitlet. Och välsignade dem när han lyftes upp. Men vad var det jag läste innan? Jag är med eder varenda stund. Och vi går där som nervösa. Och det, jag vet hur det känns när Jesus vill att vi ska gå någonstans. Det är så hjärtat håller på att krypa i kroppen på en. Men han säger, gå, jag är med dig. Var inte orolig. Var inte rädd. Jag har all makt i himmel och på jorden, och du duger. Jag har ingen annan. Som en berättade en gång där. Han fick en fråga vad han trodde Jesus sa till far när han kom till himlen. Och far frågade, vad har du gjort? Ja, jag har plockat ihop 12 stycken apostlar, olärda män ur folket. Och det var några kvinnor som också, är det det enda du har? Ja, det är det enda jag har. Men jag litar på dem. Du ska veta en sak. Jesus litar på dig. Du duger som du är. Och bry dig inte om alla andra som är så vältaliga. Och de är så duktiga. Tror dem. Bry dig inte om dem. Jesus, här är jag. Sänd mig. Jesus, här är jag. Jag vill bli din budbärare. Kom jag till affären i Sandsjöfors, jag har berättat det för en del. Och där sitter en dam och hon berättar för mig från djupet av sitt hjärta hur förtvivlad hon var. Hon var så förtvivlad över sitt liv. Här sitter jag, vad ska hända? Så frågar jag henne så här, läser du Bibeln? Ja, sa hon, men jag tycker inte om det jag läser, så jag läser inte längre. Varför ska du läsa det du inte tycker om när det finns så mycket gott som man kan läsa som man tycker om? Det är väl bättre att börja där. Är det inte det? Och sen ja, men läser man det, för när man har lärt känna Jesus så är det ingenting man inte tycker om. Då tycker man om allt. Och sen så sa jag så här, tror du på Gud? Ja, det var ju lite så här, jag minns inte riktigt. Men jag vet vad jag själv sa. Min chef sitter där uppe. Och nu ska jag ändra det. Jag lovade mig själv, jag ska aldrig kalla honom min chef. Jag ska kalla honom min vän. Vilken skillnad. Min vän. Min chef.
Det associerar ju till alla möjliga sorters chefer, och den del är då faktiskt inte så bra. Jag försöker så gott jag kan. Men min vän, det är något annat. Och jag kan lita på honom. Får jag tala med honom om dig? Får jag nämna ditt namn? Ja, det får du, så. Och jag gjorde hennes nöd till min nöd. Jag fick så nöd inombords så jag gick hem direkt. Och så gick jag i köket och bad för denna dam. Jesus, hjälp henne. Jesus, ge henne en hälsning. 2 dagar senare kom jag tillbaks till affären. Och då var hon där igen. Och då kom hon fram till mig och frågade hon: pratade du med din chef? Ja, det gjorde jag. Ja, han har svarat. Ja, och sa jag, jag var bara sändebud. Ja, det var du, sa hon, men det var han som kom med kraften. Går vi ut som sändebud och har ett rent motiv och har ett rent hjärta, då kommer han med kraften. Vi behöver inte vara rädda. Inte det minsta vara rädda, varken för myndigheter eller kungar eller vad det än kallar sig. Här kommer jag och Jesus med mig. Och han har all makt i himmel och på jorden. Vad har du att komma med? Likadant så säger han i Markus evangelium, det 16 kapitlet. Gå ut i hela världen och predika evangelium för all skapat. Och eftersom jag är ute och mjölkar kor så predikar jag både för folk och fä. Och det är precis lika härligt att gå in i lagården när jag kommer på morgonen. Och så önskar jag lantbrukarna få sova gott där han nu får vila. Och så hälsar jag korna med frid. Och Jesus, han går med. Det luktar ju inte 4711 precis. Men det bryr han sig inte om. Han går med mig. Och jag minns en gång jag hade en sån kos. Hon var så fruktansvärt. Jag hade alla hjälpmedel och hon sparkade ändå. Och då tänkte jag, nu tar jag av allt. Och så tog jag av alla hjälpmedel, sparkbågar, spännband, rep och jag vet inte allt vad jag hade bundit upp henne med. Och så la jag händerna på ryggen på henne och så bad jag till Gud för henne och hon blev som ett lamm. Stod still. Detta får du tro på precis vad du vill. Jag var med själv. Gå ut i hela världen och predika evangelium för allt skapat. Den som tror och blir döpt, han ska bliva frälst. Men den som icke tror, han ska bliva fördömd. Vad är det vi gör? Jo, vi presenterar ett evangelium för en människa. Och vad innebär det evangeliumet? Jo, det innebar total förlåtelse för allt det som ligger bakom. Allt. Allt förlåter han. Han plockar inte under någonting om inte du gör det. Plockar du undan någonting så kan han inte, men lägger du fram allt. Så ska du veta, du kommer aldrig en enda gång att få ett fördömande ord ifrån honom. Den Jesus som jag tjänar, min vän, jag kan förlåta. Jag vill förlåta, jag vill glömma. Jag vill börja om på nytt. I min mästares hand finner kärvar och ler av ett käril som misslyckat var. Hur många gånger, mina kära vänner, har vi inte stått där i ensamheten och gråtit över oss själva? Vi har misslyckats. Men vem är det som anklagar oss? Jesus har aldrig kommit till mig och sagt att jag har misslyckats. Och han kommer aldrig att göra det till dig heller. Det är inte han som kommer, det är den onde själv. Och han är avväpnad. Totalt avväpnad. Han har ingenting att säga till om.
Han är som en sa, han är som en tannalös hund i en hope ben. Han kan inte äta sig mätt ens en gång. Men den Jesus som vi har, jag har, vi har som sitter här, han har makten i sina händer att förlåta synder. Och det är synden. Det är synden som är det värsta tänkbara i en människas liv. Det var en man som sa till mig nu. Jag gav honom bibelord för att han skulle läsa om dopet. Och så resonerade vi lite kring det. Och så läste han. Och sen så kom han och så sa han, ja, när jag känner att jag är värdig så ska jag låta döpa mig. Då sa jag, då blir du aldrig döpt. För det finns inte en enda utav oss som sitter här, eller överhuvudtaget utav alla de som har blivit frälsta från det att Jesus ropade ut sitt är fullbordat på korset. Inte en enda utav dem kan ställa sig fram och säga, jag är värdig. Detta här gör vi för att Bibeln säger det. Detta här gör vi därför att Jesus vill det. Han har gått före och visat vägen. Paulus säger, vi vore alla värda att avskys. Vi har ingenting att komma med. Men han har allt och han vill hjälpa oss. Han vill leda oss där vi går bedjande fram. Förstår ni i vilken maktställning vi står i? Jag satt på vägen till Bodafors i bilen. Och plötsligt så kommer det över mig dessa orden. Stå den onde emot fast i tron så ska han fly bort ifrån oss. Och ni hör ju min röst nu. Men då var det ännu värre. Käre tid vad jag ska. Vad jag har ropat. I kraft av detta ord som jag har fått ifrån Herren så bjuder jag dig. Fly bort ifrån mig. Fly bort ifrån mig. Du har ingen makt. Jesus hjälp oss. Jesus, upplys våra ögon. Låt oss se berget fullt av vagnar och hästar ifrån himlen som strider för oss. Och så är han med. Han har dina bekymmer. Han har allt vad du tänker på. Så jag sa till honom nu när det gällde allt vad jag har. Det är inte så länge sedan jag sa det. Så sa jag till, ta herraväldet över det. Varför ska jag springa här och styra när du gör det så mycket bättre? Ge mig tankar så det är du som styr. Och det är inte tankarna här uppe, förstår ni. För det är här. Vet ni vad det första Jesus gör när en människa kommer till honom? Han gör hjärtat rent. Varför gör han hjärtat rent? Jo, för det är därifrån allt utgår som är onda, som synden ställer till med. Och så står vi framför, ja men vi har massa fel och brister. Ja, det har vi. Men jag läser ingenstans i min bibel att Jesus överhuvudtaget bryr sig om dem. Läser ni det? Så visa mig. För han har sagt, visst, jag vet om dig. Jag vet precis hurdan du är. Jag känner dig innan och utan. Och jag ska hjälpa dig med allt det som bekymrar dig. Så du ska slippa ha bekymmer av det. Och du förstår, han är så fantastisk. Så han kan vända om. Vi tycker ibland att vi gör fel.
Och det är säkert med all rätta också. Jag kände så ibland. Men sen upptäcker jag, så kommer Jesus in och så dirigerar han lite i min hjärna. Och hjärtat är redan rent. Och så ser jag, ja men det blev ju inte så fel i alla fall. Han ställde till rätta. Vem vill anklaga Guds utvalda? Ni som sitter här, ni är utvalda. Han har tagit er ut ur världen och införsatt oss i sitt rike. Redan här i tiden, står det. Redan här i tiden är ni himlens ambassadörer för att vinna människor för Jesus. Så sluta upp och tänk att jag måste bli bättre och bättre och bättre. Du är så bra du kan. Johannes evangelium, det fjärde kapitlet. Där står om en kvinna. Jag älskar den bibeltexten. Den griper mig varenda gång jag tänker på den. Och varenda gång jag tänker på den så kommer det något nytt. Det kommer något nytt och så kommer det något nytt. Och så bara växer det. Det var vid Sykarsbrunnen. Mitt på dagen, varmt, så kommer en kvinna. Johannes evangelium, det fjärde kapitlet. Jag tycker det är en sån vacker berättelse. Det är en sån vacker bild. Det är så vacker. Den är så levande. För det är precis detta vi. Be Jesus att du får uppleva samma sak själv. Så fort jag möter en människa, så fort de kommer till dörren, så tänker jag, har jag ett budskap till dem? Innan jag går vidare så minns jag en gång, och det är inte så länge sedan, jag kom till affären i Sankofors och jag var så trött och så törstig. Så nu ska jag gå in och så ska jag köpa en dricka. Och sen ska jag gå hem och så ska jag dricka upp, om det nu var Loka eller vad jag köpte. Det vet jag inte. Och sen ska jag gå och lägga mig. Jag ska låsa dörren och slänga telefonen. Men det är inte värt. Jag skulle önska att göra det många gånger. Och så gå och lägga mig och serva. På väg ut ifrån Sankofors handel. Så kom där två bilar fulla av folk. Det var folk i dem, ja. Det låter ju hemskt. Två bilar fulla ute folk. Ja, okej. Men i alla fall så när jag kom ut genom dörren så såg de så hej, här blir inte sovet. Jag visste precis vad det var. Jag kände inombords, det var Jehovas vittne som kom. Och jag vet, jag har... Men de är människor som vi måste vinna för Jesus. Så jag använder aldrig ordet villfarelse när jag talar till dem. Jag använder aldrig ordet ni är fel ute när jag talar till dem. Det är människor som ska vinnas för Jesus. Och är det på det viset vi gör... Som vanliga syndare, om jag får säga det uttrycket. Ska vi inte försöka att låta Jesus tala genom oss med vishet och förstånd för att vinna människor? Och jag har två stycken tankar om hur jag handlar. Jag vet inte om jag ska säga det. Jo, det ska jag. Den ena gången är jag håller dem så länge som möjligt vid dörren. Så det inte hinner gå till andra. Men sen är det också det allra viktigaste. Predika evangelium. Jag gick hem. Jag drack min dricka. Jag bad Jesus hjälp mig nu. Och jag blev så pigg, förstår ni. Så att det gick på ett ögonblicksverk och så plötsligt så knackas det på dörren. Och utanför står 2000 två stycken flickor. Och jag hade bett innan, Jesus hjälp mig.
de är människor som håller på att gå förlorade. De kommer till min dörr. Och välkomna, sa jag. Och så frågar de om de, men jag läste, ja, jag läste Bibeln, sa jag. Och så började de med sin telefon och slå upp den ena bibelversen efter den andra. Och inom parentes kan jag säga, när jag går ut till människor så vill jag alltid ha en hel bibel med mig. Hela bibeln ska med. Så har jag det. Ni finner era vägar, det är min väg. Jag vill ha hela bibeln med mig. För tar man, så upplever jag det också. Fullheten. Har ni tänkt på att gamla testamentets sista ord är till spillogivning? Det är precis som att får vi inte in nya testamentet och gamla testamentet tillsammans, då blir gamla testamentet till spillogivet. För det är de tillsammans som fullbordar fullkomligheten. Därför det ena är historia och det andra, det är nutid. Och bägge behövs. Så jag sa, ja, jag läser Bibeln. Och så slog de upp sina telefoner och så frågade de mig om saker och ting. Så plötsligt så säger jag så här, vill ni till himlen? Sa jag. Ja, och då kom ju det här. Ja, men vill ni till himlen? Och till slut så kom det, ja, ni kommer aldrig till himlen utan Jesus. Så är det. Då måste ni bli födda på nytt. Vill ni till, ja, men vi vill leva på denna jorden, sa de. Ja, men denna jorden ska förgås. Ja, men sa de, det står jorden består evinnerligen. Ja, sa jag, det är riktigt, att, men det står talas om två jordar. Har ni tänkt på det? Två stycken, en som ska förgås. Men vad händer sen? Vad hände sen, mina kära vänner? Och jag såg en ny himmel och en ny jord där rättfärdighet bor. Och det förbidar vi efter hans löften. Så ni har bara inriktat er på den jorden som ska förgås och tro att den ska leva. Vi vet, om jag är rätt underrättad, vi vet att från och med idag, om Jesus skulle komma i natt och vedermödan träda in, så är det minst 1007 år kvar utav denna jorden att leva på. Det är 7 års vedermöda och 1000 års riket. Och sen är det en liten tid till. Men sen kommer den att förgås. Himmel och jord skall förgås. Men det kommer en ny himmel och en ny jord. En ny himmel och en ny jord. Se till så ni är redo. Och var med när det här uppenbaras. Så satt Jesus där. Och så var han törstig. Och så sa han till lärjungarna, gå in i stan och köp mat. Se till så vi får lite att äta. Och de gick iväg. Och då kom en samaritisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa det till henne, giv mig att dricka. Och då så säger kvinnan till Jesus, hur kan du som är jude be om vatten av mig? Hur kan du det? Vi har ju inget gemensamt. Vi är ju lite osams. Vi är ju arga på varandra. Ja, det händer ju oss också att vi är lite arga på varandra. När vi var nygifta så såg jag till som mina svärföräldrar och mina föräldrar. De försvann ur huset illa kvick när de skulle styra och ställa. Förstår ni? Det ska man inte släppa in dem till.
Sen så ett par dagar senare så tänkte jag, nej, nu måste jag det här, så här kan jag inte ha det. Så jag gick och bad om ursäkt. Men ståndpunkten var detsamma. Det var jag och min fru och vårt äktenskap. Ingen utifrån ska komma in i mitt hus och bestämma. De var ovänner. Och kvinnan, hon var förvånad. För det står att judarna har nämligen inget umgängelse med samariterna. Och då säger Jesus, då börjar samtalet. Tänk att du får sitta där. På ena sidan är stolen i köket och så har du en annan på andra sidan. Och så frågar de, vad säger Bibeln? Hur går det för mig? Jag behöver bli frälst. Eller vad tror du? Tror du det räcker med att jag har varit snäll? Tror du det räcker med att jag har hjälpt människor? Vad står det om översten i Caesarea Filippo? Han var en god man. Han gav rikligen gåvor. Och folket, han var gudfruktig, står det till och med. Men han var inte frälst. Så sitter du där och du förstår, när du sitter där i det ögonblicket, så säger jag bara till, var inte rädd. Jag hade ingen aning om vad jag skulle säga när de två damerna stod vid dörren. Det går aldrig på något vis att förbereda sig på det viset, mer än att man ber Jesus att man alltid är beredd att kunna svara folk. För det står så. Vi ska alltid vara beredda. Jesus, hjälp mig. Hjälp mig. Jag vill kunna svara på sådant sätt så det blir dem till hjälp. Inte slå ihjäl dem det första man ser dem. För det är inte jag som ska överbevisa folk om synd, dom, rättfärdighet. Det är Jesus som ska göra det. Den helige ande kommer över er, då ska ni undfå kraft att bliva mina vittnen. Och den har vi tillsammans med fadern och sonen, och den helige ande bor ju mitt ibland oss. Till och med hemma i köket. Det var någon som frågade mig en gång, var har du din församling? Ja, ibland har jag den hemma i köket. Kommer det in tre personer och vi får sitta och vittna för dem, då är min församling där. Och då är Jesus där. Och då är fadern och sonen och den helige ande där. Och tar tag i min tunga och så får jag förmedla ett budskap. Precis det de behöver. Vad fantastiskt det är. Vad fantastiskt vi har det. Och vi vet, det är vi som läser Bibeln, och så säger Jesus till henne, förstod du Guds gåva och vem det är som säger till dig, giv mig att dricka. Så skulle du istället ha bett honom att han skulle då ha givit dig levande vatten. Herre, du har ju ingenting att hämta upp vatten med, sa hon. Hon var ju nere på den nivån som vi människor är. Vi tänker ju på det viset. Men jag ser ingen spann, jag ser ingen kruka, jag ser ingen hävert, jag ser ingen pump, jag ser ingenting. Men Jesus talade om någonting annat. Han talade om vad han kan göra med en människa när de lämnar sig till honom och blir frälst. Vi blir totalt rentvättade på insidan. Och då önskar vi att få vandra i ljuset som han är ljuset varenda dag och varenda stund. Och då renar hans blod oss ifrån all synd. Så vi är alltid redo att kunna svara människor när vi möter dem. Och det som var så fantastiskt, det var det att lärjungarna kom tillbaks. De hade varit i stan. Dessa lärjungar som hade vandrat med Jesus, hört honom tala, sett vad han hade gjort. Och stan la inte märke till dem ens. Har ni tänkt på
vad fantastiskt det är. När denna kvinna, det är ju så, jag vet ju inte riktigt hur det var, men man kan få den fantasin att hon var den mest hatade varelse som fanns i den stan. För hon var en mansslukare. Till fem män har du haft och den du har nu är inte din. Och där, Herre, jag ser att du är en profet. Där blev hon frälst. Och hon blev så överraskad av vad som hände inom henne. All hat mot andra människor försvann. Allt vad de hade gjort henne försvann. Och så kom det in en sån oerhörd kärlek i hennes hjärta. Där hon ville be alla om förlåtelse för vad hon hade gjort. Och det gjorde hon när hon sprang in i stan. Kom och se den man som har sagt mig allt. Och det kom ut till Jesus. Sen kan vi gå till... Vad är klockan? 8? Nej. 7:30. Ja, ni tar lite till. Där har vi ungefär 9:45 är jag färdig. Nej. Men i alla fall så ska vi gå till apostlagärningarna. Det är vi vet att här första apostlagärningarna, vad som hände efter första pingstdagen. Då var det fängelse som de fick komma till och de blev fasttagna. Men Jesus var där och plockade ut dem. Den heliga ande var där, var med dem hela tiden. Och det är så fantastiskt att de fick vara med och de fick predika evangelium och de fick se människor bli frälsta. Det står så här i det andra kapitlet, står det... Dessa som då tog emot hans ord lät döpa sig och sökade församlingen. De som tog emot ordet. De gjorde det i samma... Bröder, vad ska vi göra? Gör bättring. Och då gjorde de det. De förstod vad de hade gjort och så, då kom tanken, det kom bönen. Jesus hjälp. Och så tar vi emot ordet. Det är så viktigt med Guds ord. Och så lät de döpa sig. Och så vet vi att det växte till och det växte till och det växte till och det växte till. Och så hade man sålt allt vad man ägde och hade. Och så uppstod det lite dispyt där. Och så utvaldes 7 män att hjälpa till vid den dagliga utdelningen. Och en av dem var Filippus. Han var ingen apostel. Men var han en av dem, och Stefanus, det står om honom att han var full utav helig ande och tro. Och ni förstår, det är så intressant att läsa och se och följa vad som händer i Israel på denna tiden. För det här det var begynnelsen till det vi har idag. En levande församling som fortfarande har målet i sikte att vinna människor för Jesus. Och så vet vi 7 kapitlet, då blev Stefan stenad. Och så kommer det 8 kapitlet, då utbröt en svår förföljelse i församlingen i Jerusalem. Och då står det i den 5 versen. Men det som hade blivit kringspridda gingo omkring och förkunnade evangelium. Åh, käre Gud, nu slår du sönder hela församlingen. Nu har vi ingenting. Men det står alla utom apostlarna blev kringspridda. Där rök den inkomsten för oss. Alla medlemmarna är väck. Inga offer längre. Vad ska vi leva på nu? Då tänkte Petrus, jag såg fisken. Jag var med när jag fick plocka guldkornen ur fisken. Och betala skatt för mästaren och mig. Vi behöver inte bekymra oss för varken mat eller kläder eller någonting. Jesus vill ta hand om oss. Och hjälpa oss på alla områden. Och då var det
och förkunnade evangeliet. Och så står det så här: och Filippus kom ner till huvudstaden i Samarien och predikade Kristus för folket. Vem hade förberett för Filippus, tror ni? Kan det vara så? Kan det vara så att den samaritiska kvinnan hade förberett jorden? För det står att det blev stor glädje i den staden. Och jag tror inte att inte Samarien hade reda på detta om den samaritiska kvinnan. Då tror jag säkert att det gick ut över hela Samarien vad den kvinnan hade mött. Hon hade mött Jesus. Och så förberedde hon marken och så kom Filippus. Och så predikade han evangelium och det blev stor glädje i den staden. Och så plötsligt när han är där mitt uppe i en väckelserörelse, mitt uppe i att tjäna Jesus, så kommer budskapet: Filippus, nu ska du gå ut på den vägen som leder till Gaza. Och så säger den är tom på folk. Filippus, han diskuterade inte. Han gick. Och han funderade, det vet jag inte om han funderade. Han gick, jag går på Guds befallning. Jag satt och målade när vi byggde huset hemma. Så satt jag och målade trappan. Och det var ju så på den tiden när jag körde i bygden där, rätt vad det var, så tänkte jag, nu ska jag åka in och dricka kaffe åt en familj. Jag visste ju, det höll jag reda på när de åt middag, när de hade frukost och vilka tider de drack kaffe. Så jag kunde få mig en slurk, för jag blev ju kaffetörstig. Och jag blev alltid inbjuden. Så plötsligt upplevde jag i mitt hjärta att jag ska åka ner till den familjen. Nu dricker de kaffe, jag ska åka dit. Och jag åkte dit och satte mig och vi pratade som vanligt och sen åkte jag hem igen och sen funderade jag över varför jag skulle åka dit. Då fick jag en tanke. Jag vet inte vad som hade hänt, om det var en attack mot den familjen. Men i och med att jag kom dit så kunde inte attacken från den onde genomföras. Tänk på det när ni går fram. Det var någon som hette Gert som tillhörde denna församlingen en gång i tiden, var det inte det? De var missionärer. Och jag vet att det skulle vara bönemöte här i församlingsvåningen. Och jag vet inte varför hon ringde till mig. Men hon ringde till mig och så säger hon så här: jag kan tyvärr inte komma till bönemötet ikväll för jag har blivit bjuden på fest. Nu kanske du tänker, vara frälst? Ja, hon var redigt frälst, det ska du ha klart för dig. Vad säger de? Det är bara bra att du går på den festen. Ja, jag känner det så, sa hon. Och så förklarade jag för henne, bara på grund av att du är där så kan aldrig festen urarta. Men om du inte är där, då har djävulen fritt tillträde. När min son gifte sig och jag gick och jag bad till Gud och de kom hem och de ville vi skulle vara med och betala bröllopsfesten, och jag sa klart vi ska betala maten, men spriten lägger inte en krona till sig. Och det ska jag ha klart för dig, sa jag till den blivande hustrun, att jag lyfter inte heller glaset till skål och jag reser mig inte upp, jag vill inte befatta mig med det eländet, så. Och då så sa hon, ska du förstöra mitt bröllop? Ja, om det är till att förstöra ditt bröllop så är jag redo att göra det. Så får du välja. Och där viker vi inte en tum. Sen när bröllopsfesten var så fick jag reda på sen efteråt att värdfolket hade planerat att plocka fram det värsta. Ni vet, de vill plocka fram så mycket elände ifrån deras liv och dra fram det. För
Och då tänkte jag, nej. Här ska det vara slut. Så när vi hade haft, först åt vi och sen hade vi en paus och så talade det som det brukar göra. Och sen så var det en paus. Och sen, då gick jag fram till värdfolket. Och så sa jag, nu när vi samlas nästa gång så ska jag och min lillebror sjunga en sång. Och då sjöng vi en sång medan skymningen sig sänker över syndig sargad jord. Är det gott att vara Jesu Kristi brud? Min son var inte troende. Många fanns där som inte var troende. Och ni förstår, jag upplevde hur Guds ande var över oss när vi sjöng. Det lyfte ur sången ur våra bröst och vi sjöng. I den sena midnattstimman står han spanande mot jord. Medan änglarna i ordning ställer himlens bröllopsbord. På befallning från sin far, han hämtar brudeskaran hem. Och min vän, ska du då vara en av dem? Och så sjöng vi dessa tre verser, profetierna som uppfylles. Vill du med och Jesus hämtar hem sin brud till himmelen? Vill du möta honom på en brusten sky? Han har kallat många gånger och nu kallar han igen. Låt ej nå den sista timme från dig fly. Från den stunden kunde inte värdfolket fullfölja sitt program. Därför Jesus han grep in. Vi kan gräva diken där eländet rinner ut. Så kom Filippos ut och så hör han någon som sitter och läser. Det var en etiopisk hovman. Ni kan läsa det i det åttonde kapitlet. Det är i den åttonde kapitlet i apostlagärningarna. Och så får han kliva upp i vagnen. Och så säger han, förstår du vad du läser? Nej, jag förstår inte, så han, för det är ingen som har talat om. Och då sitter Filippus. Han var ingen teolog. Men han var fylld av den helige ande. Och så berättar han vem Jesus var och vad Jesus hade gjort. Och vad Jesus innebar för hela Israel vid den tiden. Men inte bara för Israel, för hela världen. Då han ropade ut, det är fullbordat. Och så gav han upp andan och så fick han gå ner i döden och dödsriket. Men tack och lov i Jesu namn, döden och dödsriket kunde inte behålla honom. Han stod upp igen. Och idag sitter han på fars högra sida och han manar gott för oss. Och den etiopiske hovmannen står där vid och så säger han så här plötsligt. Här är vatten, vad hindrar att jag döpes? Och så döpte Filippus honom och så ryckte Herrens ande bort Filippus. Och han blev senare sedd i Asdod. Och så står det att i slutet på det åttonde kapitlet att han också kom till Caesarea Filippi. Tänk vad fantastiskt det är. Och jag tror, jag vet inte, jag ringde till någon innan idag. Jag har hört många profetier från människor som jag har stort förtroende för. Och ingenting av det har blivit uppfyllt än. Men tiden kanske är inne nu. Kanske tiden är inne nu. Och låt oss ta den tiden. Låt oss hjälpas åt att lyfta upp varandra. Vi duger som vi är. Det som ingenting var, det utvalde Gud. Min brors pojk kom hem nu innan jag skulle åka hit. Och han har en flicka som heter Dalia. Och på något vis har det hänt någonting, jag vet inte. Men det är någonting som fattas.
Och så säger han någonting. Hon har väldigt svårt att få kompisar. Hon har väldigt svårt att få kompisar. Och när jag hör sånt så rör det sig i mitt hjärta. Men samtidigt sa jag till honom, hon har väldigt svårt att få vänner. Ja, jag och min fru har verkligen inte haft så gott om vänner. Men då kom det till mig bibelordet. Det som ingenting var, det utvalde Gud. Det kanske är Dalia. Det kanske är Klara. Det kanske är Jonas. De som är med på kafévagnen. Varje fredag kväll så kommer de stadigt dit. Likadant igår kväll så satt de där igen. De satt där igen. Det kanske är på tid att vi satsar på dem. Jag tror Gud vill använda alla. Jag tror inte han har några, men det som ingenting var, det var det han utvalde. Och när domarna och dessa som skulle döma Johannes och Petrus, de förundrade sig över deras frimodighet och vad de hade varit med om. För vad står det? Det står att de var olärda män ur folket. Olärda män ur folket. Gud kunde använda dem. Och sen står det så här också att till och med prästerna blev lydiga och trodde. Sen står det inte mer om dem. Har ni tänkt på det? Medan hela tiden så står det om vad Petrus, Jakob var halshuggen på den tiden, men Johannes fick vara med om, vad Filippus fick vara med om, och så kommer Paulus. Och vad gjorde han? Jo, allt vad han hade lärt sig från Gamalia fötter, det räknade han som avskräde. Och när jag gick ut och skulle tala med folket så rådgjorde de inte med någon gå hem och läs Galaterbrevet. Utan jag gick på Herrens befallning och förkunnade evangelium för människor. Förkunnade evangelium för människor. Det var det som var målet. Jag har sett när jag har varit med vid kafévagnen. Jag har sett ögonen på ungdomen. Det som sångaren sjunger, som jag ska sjunga en sång nu snart. Sorgen i ögonen. Jag minns frågan som ställdes, som Elinor svarade på. Vi satt inne i vagnen och hörde. Men jag såg blicken på dem. Be för oss. Det är så många som är förtvivlade. Det är så många som är... Vad är det man säger? Psykiskt handikappade. Fysiskt och psykiskt. Därför de har ingen grund att stå på. Det finns ingen trygghet. Jag minns vad Kobus, han som vi underhåll i Polen i många år, han gick i fängelse och vittnade för fångarna, och församlingen sa till honom, varför ska du bry dig om dem? Jag har hört i Sverige likadant om alkoholister, man skjuter dem allihopa. Det är en kristen som sa, ja, han är inte kristen om man säger på det viset. Skjuter dem allihop så blev vi av med dem.
Ja, så det blev vi nog, men imorgon är det lika många. Det är inte den vägen vi ska gå. Men han gick ute på nätterna. Han gick runt i Holstein. Och han hörde inifrån lägenheter hur folk grät. Hur folk ropade på hjälp. I all deras nöd. Hjälp oss så att vi är som den barmhärtige samariten. Som är beredda. Jag bad till Gud. Jag bad till Jesus när jag var frälst. Att ge mig aldrig någon sån fin bil så inte den skitigaste personen får plats i baksätet. Som behöver hjälp. Ge mig aldrig ett sånt fint hem så är det inte den mest illaluktande personen får tillträde. Och vad är det första man gör? Predika evangelium? Nej, det är det inte. Har du fått något att äta? Behöver du duscha? Har du kläder? Viset och förstånd. När vi ser vad människor behöver, ge dem. För när vi har gjort gott emot var man står det, så ska vi när tiden är inne få inbärga vår skörd. Och det bästa är att Jesus vill hjälpa oss. Han vill hjälpa oss 24 timmar om dygnet. Och även om du är trött så kan du bli pigg som en, ja det går inte att beskriva. Han vill göra det. Därför att det är hela hans skapelse. Alltså det är nummer ett i hela hans skapelse. Att människor ska bli frälsta och komma till kunskap om sanningen. Han vill ha hem varenda människa. Det finns plats i himlen. För allihop. Och det, vi pratar om helvetet och det ska vi göra. Men det står tydligt och klart att det är inte skapat åt någon människa. Det är inte åt människorna han har skapat det. För att de ska komma dit. De väljer det själv. Den enda som kan rädda oss ifrån avgrunden och helvetet, det är Jesus. Och det gäller alla. Om du läser ju i Matteus evangelium 25 kapitel så står det tydligt och klart när han säger till dem: jag var hungrig, ni gav mig inte att äta. Jag var i fängelse, ni besökte mig inte. Jag var sjuk, jag såg er aldrig. Och de säger: när gjorde vi inte detta? Och så säger Jesus: det ni inte har gjort mot dessa mina minsta, det har ni inte gjort emot mig. Gå bort i förbannade till den eld som är tillrädd åt djävulen och hans änglar. Vad säger han till de andra? Kom i min herres glädje. Jag var hungrig och ni besökte mig. Nej, men när har vi gjort detta? När har vi gjort detta? Vad ni har gjort mot detta mina minsta, det har ni gjort emot mig. Jesus, jag tackar dig att du är här mitt ibland oss. Och jag tackar dig att du har funnit oss förtroende värda. Och dessa pojkar eller flickor, det är ett pojkar som sitter här nere. Jesus, tack att vi lämnar över dem i din hand. Och du ska hålla vård om dem, Jesus. Och du ska sluta till öronen när de inte ska behöva lyssna på vad alla talar runt omkring dem. Och tack att du ska ta hand om dem hela livet. Och tack att de är på väg till himlen. Amen. Vi slår en skyddsmur omkring dem i Jesu namn. I denna världen. Jesus, du är barnens vän.
och du vill ta hand om dessa ikväll, och du ska vara med dem alla dagar in till tidens ände i Jesu namn. Så tar du hand om oss alla som har lyssnat. Nu hjälper du oss på allt sätt som att få ut ditt budskap om förlåtelse, om upprättelse, om rening till både ande, kropp och själ. Och Jesus, jag ber dig att du kallar ditt folk ut på skördefältet. Amen, i Jesu namn tackar du hör bön.